God morgon alla glada människor. Ni ser här. Solen strålar ner i det gröna naturen. Och vi har ju turen att vi har naturen. Och då kommer tjuren som precis har lämnat buren. Alltså det är så fint. Titta här på den i himlen här. Kolla så grant det. Solen är där uppe. Och nu går vi ner på marken igen. Och Freja, jag gick hem och hämtade Freja nyss. Jag har inte varit ute med henne någonting på jättelänge nu. De har ju haft semester och han har semesters husse. Men jag tänkte jag måste komma ut. Jag sitter ju hemma annars hela tiden. Jag tänkte jag går hem och hämtar Freja nu på morgonen, det gjorde jag. Hon blev så glad när jag kommer så hon skriker. Hon skriker som en stucken gris och glädje. Åh, de är ju så fina och tillgivna och visar verkligen vem de tycker om och hur mycket de tycker om människan. Ja, de är fantastiska måste jag säga. Åh, nu ska vi läsa lite nyheter här. I kanterna här och vattna gräset kanske också. Ja, det är lite torrt kanske. Och då hjälper Freja till att vattna lite grann. Jajamensan, det gör vi. Det var lite torrt just där. Ja, ni ser på hennes svans, den går hela tiden. Hon viftar på svansen och är så jävla glad. Jag är lika glad som henne. Ja, jag tycker detta är så fantastiskt, det är inte klokt. Livet i finskogarna det är här på. Det är när man går i skogen så här. Tänk vad skönt det är. Nu är det så stilla också och tyst. Inte en människa ute. Medan jag då. Och jag hoppas jag har räknat ut. Här har då anslagstavlan. Och blåser man där och nyser man så försvinner alltihop. Som bekant. Kom nu gammal. Hon har blivit en liten kossa här. Hon äter gräs också. Ja, vad var det nu då? Kom nu då. Kom nu så går vi. De äter ju gräs ibland när de ska spy. Vet jag, då käkar de ju gräs. Men om det är så i detta fallet så vet jag faktiskt inte. Nej, Freja, kom nu då. Freja, kom nu. Du är ingen kossa. Du är ingen kossa, Freja. Kom nu. Det var väldigt bra. Hon käkar gräs. Ja. Mö. Du är ingen ko, Freja. Nej, kom nu så går vi. Kom nu. Nu räcker det. Du kan äta mat när du kommer hem sen. Kom. Det är lite lurigt nu, inte på morgonen så här kanske, men på dagen när solen värmer och står framme och värmer upp skogsklämpor och stenar och skit, då kan det ligga huggormar och sola sig. Och då får man jävla man också avant alltså. Men nu på morgonen är det lite kyligt här. Och då behöver vi inte bekymra oss om det tror jag. Men man får ju vara på sin vakt för de finns ju säkert här. Kom nu! De finns säkert överallt här. Och så här var det fruktansvärt om hon skulle bli ombiten och hinna hem och få komma till veterinär. Ja fan, jag har inte bilen med mig precis. Så att... Nu ska vi sparka kottar i vanlig ordning. Jajamän. Hon har den i munnen men ändå ska hon ha fler att springa efter. Kom nu Freja. Här. Kom nu. Kom nu Freja här. Kom nu. Så ja. Nu hittar hon katten igen. Oj. Okej.
jävlar. Vad stor jävla snigel. Den är äcklig snigel. Usch. Kom nu. Skogsmulle. Kom nu Freja här nu. Kom nu. Kom nu sa jag. Hon letar efter den här jävla. Kom. Hon letar efter kotten. Kom nu hit. Nej. Kom här. Hon letar efter hur kort jag sparkar så hamnar den i gräset. Här Freja. Ta den istället. Mm. Kom nu gammal. Frejis. Det är mycket att lukta på. Ja. Det är många nya dofter som har tillkommit sedan hon gick sist här. Och de har ju en näsa eller nos rättare sagt som är ovärderlig för dem. Alltså den är helt fantastisk. Kom nu för det så går vi. Jag kan inte fatta att de kan urskilja så mycket. Så här, polishundarna, de kan ju spåra dem så in i helvete. Och alla hundar egentligen. Jag fattar inte att de kan spåra och skilja på dofterna överallt som är i marken. Och ändå kan hålla som en polishund och hålla i spår. Då, och, ja, jag begriper inte hur de är funtade, de här hundarna. Men de är duktiga alltså. Det är fantastiska hundar. Och, ja. Hon är bollgalen och kottegalen, den här hunden. Både och är hon faktiskt. Hon är galen i allt sånt här. Som rullar. Ja. Ni hör tystnaden råder. Jag ska hålla käften så får ni höra. Freja, kom nu. Ja, ni hörde tystnaden. Mm. Den är öronbedövande. Faktiskt. Där nere har vi sjön. Då visst du skön. Ja, jag ser sjön. Jag blir skön. Ja, mina vänner, så är det. Jag hoppas ni får en riktigt trevlig fredag idag. Verkligen. Att ni ska ha en trevlig helg. Får vi se om det blir någon lördagslive i morgon klockan 8. Med Christer. Jag hoppas på det. Men, och jag tror att det blir det. Men det ger sig. Vi är inte redan nu, det är fredag fortfarande. Så att, ja, vi får väl avverka den idag först. Mm. Eller hur Freja? Ja, så är det. Det är så grönt och fint. Det var en liten pippifågel där uppe i trädet. En liten koltrast som sitter där. Ja, ser ni den rör sig lite grann här. Solen tittar fram där uppe bland träna. Ja, så är det mina vänner. Okej, nu får ni hålla er så bra allihopa. Tjingeling.